där får inte vi hunnit filma någonting, men jag kör min singel idag. Den börjar kanske om 1,5 timme. Hej Nadja. Thank you. Thank you so much. Are you nervous? Let me see that.
16. No! Yeah! No! Du är topp 50 i världen, det är ganska coolt. Hey. Jag har 20% här, men det är värt. Nu ska vi kunna få kort på dig. Vad var det din pappa sa? 57? 68. Men 60, sa han? 49, det är... För du flinade. 15, 62. Okej, jag bara... 49! Vi tar en plats ifrån, jag. Ja, det blir det. Det blir ju... Men du väntar! Tänk om du är 49, det är för 8. Hon har gjort det bra! Men det är kul! Det är topp 50 i världen, det är bra. 49 utav 124. Hur många är det där? Sa de att de stod 130 andra. Nej, det var familjen. Familjen. Nej, men kolla. Åh, pappa, du fick på honom. Du vet inte. Jag vet inte. Alla ni ska ha respekt. Jag kan jag och Kim gärna. Respekt. Kim, vilken tid är det? Alltså, jag bet mig själv på läppen. Nej. Nu ska vi kolla efter lite hoodies och tröjor att köpa. Anche altre due se ne vuole. This made in Italy. No, solo made in Italy. Salite e lei però. Mirror name. Perché parli male l'inglese. Oddio, valita. Bigger? Yeah, bigger va. Bigger. Pappa, din engelska tåle som deras. Nej, då de är mycket värre. Jag vill gå och äta. Jag vill äta någonting. Du får den här där. Ja. Alltså, vi får ju plats. Alltså, vi får ju plats. Så är det 5 gånger. Vi åkte ner igår. När vi kom på torget. Ja. Nej, lite innan där är det. Ja. Mamma. Mm? Är det under att stoppa på thailändska? Snart. Det finns jättemånga ord. Men jaha. Ja, det är som svenska i och för sig. Och varför vill du veta? Ja, Vad vill du veta? Jo, är typ snopp. Jo, men det är såhär... Fulare? Men vad var det här fula? Koi. Koi. Det är kul. Det är bra. Det är bra. Det är bra.
Är det Elin, kommer du ihåg den här låten när vi var på Thaifestivalen? Ja. I see what I want. En mat som... Det kommer jag aldrig glömma. Nej, inte jag heller, för vi, när vi väl kom på hur det gick, då spelade vi in så här. Och vi så gick det ju, och så vi bara... I see what I want. Jag här ser mig ut som en liten potatis. Mitt hår, jag vill ha mer vatten i mitt hår. Det blir så. Är du hungrig, Elin? Nej, faktiskt inte. Är du inte hungrig? Men jättehungrig. Är du inte hungrig? Okay. Ja, alltså, jag äter jättelänge. Oj, jag går. Team Sweden. Varför inte? SDO. Och allt är ingefäran, vad heter det? Rosa. Rosa? Mamma, var det gott? Jag känner mig såhär Asian spirit här. Kimba! Dömer ni mig då? Ja, nu är vi här tillbaka. Klockan är typ 3. Efter vi har varit på att käka på restaurangen där, på asiatiska restaurangen med Kim och Elin, så bara kom vi tillbaka hit med bilen. Går inte. Och sen har vi varit här, vi har inte gjort så mycket. Vi har mest bara hållit på med telefonen i några timmar. Så tog jag bort sminket och borstade mina tänder. Och vi har flyttat sängen till dörren som ni kan se här. För alltså, ja, vi hade ju... för vi har väldigt dåligt internet och det enda internet som finns där är... Det är ju här. Det är här. Ja, ja. Men det var jättekul idag faktiskt. Vi har nu kört på onsdag och torsdag. Och vi är ledig på fredag och lördag. Sen så kör vi på söndag igen. På söndag kör vi då grupp, eller ja, så vi körde ju par i onsdags, torsdag idag körde Nadine singel. Fast vi har fett mycket prov nu i skolan. Ja. För vi, imorgon på fredag så tänkte vi ha en liten steamkväll. Nu ska jag gå och lägga mig. Godnatt! Så syns vi imorgon på fredag.